Ja, då ska vi se. Då ska vi ihop den här Torbjörn. Ja. Vad har vi gjort? Nu ska vi se. En ny och en gammal. En gammal och en ny, ja. Och en 26-åring i mitten. Ja, precis. Jag tror var på företagshälsan igår och kolla. Ja, det ska vi se. Ja. Här har vi dem. Vi kör lite test nu på nya 550. Det gör vi, och det sitter 13 tum på det, kanske lite litet. Det var ju ett 15 medskickat på den här, men eftersom jag hade 13 på den gamla så sätter vi 13 på den. Så testkör vi med det, så får vi se. Ja. Och så kan vi ju skifta och testa 15 också. Premiärstarten nu då? Ja, direkt ur kartongen. Jajamensan. Ja, prima några gånger där. Ja, då ska vi se då Torbjörn. Ja. Då har vi kört ihop ett last till min far. 20 kubik. Tror vi på det? Ja, det tror vi på.
Det är bra jobbat i så fall. Ja, kanske. Ja, 15 i alla fall. Vi är i Värmland så vi ska arva lite. Ja, det är väl kanske lite så. Men vi har kört med både den här nya Ja, och även med din gamla. min gamla 550, ja. Ja. Och vi märker skillnad lite. Ja, lite kan man säga. Vi körde lite klen gallring först och det känns det ju inte någon direkt skillnad tycker jag. Tycker man att den här är för stor så tycker man att den är för stor. Annars, den här är ju mer lättstartad tycker jag. Ja. Använder man inte dekompventilen på den så är den väldigt tung. Ja. Den här har ingen dekompventil Nej. och ändå är den lättstartad. Ja. Så där har de ju lyckats med någonting. Ja, och den är ju smidig att gå igång. Men vi vet inte vad. Nej. Ja, men sen har vi huggit lite grövre asp här och lövvirke och det märks det väl lite skillnad, mycket kapning och fällning. Det är bra drag i den där även när det är lite fruset virke. Och framförallt när man fick på 15-tumsvärdet i den här typen av huggning så är det ju skönt att köra. Ja, absolut. Och det märks skillnad. Och sen så var det även när kedjorna var nya. Så tyckte vi det var lite, efter första fyllningen blev de lite mjukare. Ja. De är precis på gränsen till för aggressiva. Ja, och jag tror att det är i och med att det är fruset virke så är det värre. Är det inte fruset så kanske man inte märker av det, då går det nog bra. Men en lätt strykning så blir det ju helt annorlunda. Det tar fortfarande bra men lite mjukare. Ja. Men det märks ändå, de ligger ju på gränsen. Ja. För vi pratade om det förut att en kan ju fila i högknäbb på en 380 så det blir farligt nästan. Mm. Och det är det ju inte med den här. Nej. Det är det inte, men det känns att den är aggressivare. Bränsleförbrukning är svårt att säga någonting om. Vi har inte kört liksom på det sättet riktigt så att man kan jämföra mellan sågarna eller Nej. över tid så. Vi har för dålig kondition för att pressa grejerna så hårt man kan liksom äta bränsleförbrukning på det. Så tragiskt är det. Användningsområdet då? Vad tror vi om det? Ja. Är det en farmarsåg för den som vill ha det senaste och det bästa? Den funkar ju till mycket. Det går att köra klengallring med den första gallring. Det är ju inga problem. Nej. Man kan ju köra det med mindre såg om man tycker det är tungt att bära på. Men det går definitivt. Va? Ja. Den orkar ju bra med den här typen av huggning. Och det går ju säkert att sätta ett 18-tumsvärd på den här. Ja. Tror jag. Om man kommer upp lite grövre skog. Det är klart, jobbar man bara med grovskog så ska man ju ha större såg. Ja. Men har man lite både och så är det inga problem med den här. Nej. Och hugga grov asp det var ju kul. Ja, Det var en fröjd. Det är ju tacksamt huggning. Jajamän. Och sen så för, vad ska man säga, halvproffs. Fast inte han då utan Nej. för halvproffs. Han är ju helt proffs. Så. Så pixelkedjan tycker jag nog fungerar också. Mm. Den har ju jag testat lite extra hårt eftersom jag har en förkärlek för att nypa fast lite här och var. Okay. Och då är det ju liksom det som man märker är att svärdet böjer sig ganska lätt. Men det är ju ingen fara. Nej. När den rycker och drar. Men vad proffsen säger det är ju en helt annan sak. Ja. Vi kör väl en tank till innan vi ger oss så vi får upp värmen igen. Ja, det gör vi ja. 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 Jag vill ha lunch ja, men. Okay.